Jag trodde du skulle spela strejket. Blamen är nu så vi kan ta en bra kast i nästa match. Fan. Nej, jag hade nog spelat Haley här uansett, för det är inte så bad att vara en listrock striker där, tror jag. Nej, men jag hade spelat strejket mot mig, det var bra. Var det? Ja, det måste bara göra ens. All right, your AD's earned. Yes. Jag kan ha med tonerna från olika håll. Och Fretchens skytte på den där saken är den base 19. Max 23, TK och TA. TK också. Och han skjuter... Base 19, max 21. Alltså allt det här är fyra kastet spelsk för mig, sant? Man kan spela TK och Domination Fly. Ja, ja, visst. Du spelar inte en sån här. Vindictus? Ja. Steamroller 2 ADR, det står... Det står DNC. Så? Ja. It's DNC 1, it's stand on it. All right. You're the wrong Steamroller. Kära? Ja. Relativt. Power up? Ja. Så ska vi göra. Ja. Så jag mål uppe. Ja. Och kastar Defend Sword på enheten. Ja. Och Troop Off. Ja. Och... Nej, sparar fint. Where did you get the magical weapons? He kept relying. Base arm på Knights. 16. Base arm 16. Yep. Så 18 på Defender Sword. Ja. 20 där. I närsid. Men vi kommer ju slå åt räckligt hårt. 20 med. Unyielding. Tack vare han. Ja. Defenders ward for Errands. Yes. Choir, also haft. Pratar engelska ibland och svenska ibland, men det är fullt slut nu. Sjunger inte skjuta. Passage. Jag fick påfående via en spel. Ja. Första, det är 12, så 6.
Träffar. Yeah. Use damage. Mm. Yeah. Kanske. Armor. Så 5 4 boxar. Ja. Ja. Andra skulle träffar. Off 7. Nej. Tredje. Träffar off 7. Sista. En box kvar va? Ja. Nej, är det gradus? Nej, inte gradus det. Ja, det är lurigt. Ja. Saki. Får en fokus. Skyter han. Ratt 8. Ja. 4. Treffer. Bounce på 2. 1-2. Første. Power 10. Andre. Power 10. Inget. Power 15 på han. Dub. Neste skud på han der. Jeg think. And their speed 6. Reach. 1-7-2. Det 15 va? Så 15. Ja. Good. Out. Andre skudd på der, I guess. 8. Treff. Bounce out. Ja. Så han der, power 15. Nei. Han bak. Arthur. Død. Power 10 elite. Den død. Ja. Defender Sword är inte immun till spells, right? Inte immun till spells, nej. They have some problem with the microphone. Boost på han I midten. Charger. Bom. Samme. Treff. Power 12. Ja. Ja, self-sacrifice. Jag hade gjort fel med ledaren så han måste in I mitten nu. Så jag fixar in han. Fucking shield. Hvor langt threatter de med skyting? 20. Det kan vara assault, altså, så det 20. Ja. Det 20 med assault? 20 med assault, ja. Og I melee så charger de? 10,5 da. 10,5. 10,5. 5 blir 7, 10. Ja. Firefly, det blir... Skytter han. Nice boost. No eyeless and you can walk speed 6, right? And you've started that one I started. Can you shoot that one so that one's recording? Yeah, it's fine. It's what I should have done. I think that one represents.
works on... But Ryan, det tycker vi inte om. Take it away. Kyster vänstra fingret på han. Yep. Träff, power 15. Höjdebyggen på han. Träff, Ricke, en pust. Nej, ja. Träffer, 14. Ja, precis. Död. Ja, det tar han. Det är bara välja en riktning av då tar vi Hailey, lägger en Arcane Bolt, Tree of Thorn, på han där. Trench har jag 18. Nej vänta, sorry, jag träffar, jag är 18 där. Fokus 8 plus 10. Power 11. En död. Vi tar han istället. Så kör vi en... Vad har du av skyting? Är det, det är bara dessa. Bara dem. Greedy och kör en till. Bolt till på samma. Japp. Ja. Nej, roll för Squire. Ja. Boost, träffar. Ja. Power 11. Nej. No boost där. Ja. Telekines. Firefly väl? Ja, Telekines på Firefly. Jaha. Reaction drive. So they're all as a 12 and he's in 10. So if I damage him, tantrum and volume 2 and then everything. Yes. All you upkeep. Yeah. Jag ska fita. Yeah, and this jag ska ha en jack i den zonen. You can always see him, right? Vad är fiten din? No charge, no non-magical shooting, no spells? Exakt så. Är det warriors eller friendly faction? Warriors bara. Ja. Jag spelar kören. Ja. Ja, jag är inte decent nu. Nej. Passage, utskjuta i axeln. Ja. Löper med den. Ja. Den ska väl dyka. Testa att löpa här. Det går bra. Det säger min kaster fis. Är det halv, sa vi? Är det wild within eller? Nej, det är... Du får inte charge. Du får inte charge. Man kan blodda hela vägen. Yes. Wild in. Ja. Yes. Och så kastar jag admonition på han. Ja. Ja, just det. Ja, vad hela. Så. Jag har väl inte jättebråttom fram. Hur många fokus då har vi en diktus på? Tre, jag funderar på om jag ska kasta speedbuff. Så jag står naken. Då gör vi två magiska skott. Kommer. Nej, det vågar vi inte. Vi står uppe på tre. Det är fyra magiska. Tre för han och en för den. Ja, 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 men jag vet, tänker inte att den når eller ser eller sådär. Och så är det en kylgård också. Ah, okay. Ja. Men enkel här kommer ju åt till att skjuta. Ja. Sätt den på de där.
För jag tror inte att... Nej. Och så ska vi ha plats i trunchen till en medienbas. Ja. Den kommer inte dit. Det var inte många kvar, det är så många, det hade du. Ja. Ja, de kan ju inte ta den här zonen ändå. Alltså, släng inte kvinnor som jag trodde det var. Så... Jag trodde det kunde väcka halvarkammaren. Jag trodde det var tre, två, en stor. Det var väl lite fest här då. Men han väljer ju på... Den är på knee, right? Ja. Speed 7 rejects as well. Jag tror det är Covering Fire som kommer bli min död. För att jag inte kommer fram liksom. Har du fokus? Ja. Nej, det är inte riktigt spetsade jag liksom. Hur lång tur det är. Nej, det är inte det. Nej. Ja, jag bara tryckte framåt då. Ja, det var vad jag gjorde. Jag sköt inte ens med killen när jag gick fram där. Ett cirka 10 skott. Så, och du får inte skjuta. Någon medical shots har någon gång. Så objektiv är ju när vi går på hand. Han har trillat ur där, han ska ha el. Ja, ja. Du hotar base för en korpring 4, 9, 12, 14. 16. Dubbeltäck på oss. Just det, dubbeltäck på oss. Följ med att möta sin, det är inte någon jävla blast överallt. Man kan stå så här tätt. 14. Vill du ha korpring? Ja, han har fått med go. Haley tar en på Squire. Är det power 12? Covering Fire på den stora? Nej, power 10 fram på 12. Tag från hand, okej. Så Drakes kör en energizer. Han har en egen hand. Och så ska hon stå... Den ska ligga under de tre, kan du bara lyfta det upp? Såg du det? Lägga under modellen. Såg inte jag. Vad fick jag? Ja, okay. Ja, jag är med. Du har gett att du kan, men jag trodde inte det. Melee range of halv, va? Halv, ja. Sidekick är plus 2 armor och snabbare, va? Firefly, Hong Kong. De ligger där. De är inte bakom oss.
Jag provar att latcha lite med den där. Right, Firefly, look clean. Nej, men dit är det. Ja. Four. Skytter på han. Hesten, ja. 12 var jag. Ja. Power 15. 17 med Firefly, sorry. Dö. Yep. Bounce på. 3. 1, 2, 3 va? Jacken. I och med. Ja. 1, 2, 3. Ja, jag tyckte du pekade där borta. Ja. Så han, power 12. Good. Jack, power 12. Ingenting. 15 på jättegett. Han. Absolut. 19. Det är samma ting. Det är to skall. Jag tog bort han. Han var gud. Jag rullade 4. Det är 16. Du är 18. Så han är gud. Nej. Det var Nesje. 15. Wow! Det är en exemplar då. Never mind. My bad. Så det är battle driven på dessa också nu? Ja. Nej, du får inte det från Electric Blitz, tror du det? Nej, det stämmer. Det stämmer. Men de får ju från ja, han som blir skutt direkt. Yeah. Right, det var han. Ska det snurra dude som gör? Dude looks like a lady. Yes, that's stats på heavy. 10-19. 10-19. Du ser att den steinen är någonstans. Telekines via Thorn på din heavy. Ja. Så man måler till ja. Nej. Ja, Thorn. Nej, de kan inte snaga. Du
tycker jag skulle vi finna position. Charge. Betala för det charget, tror jag. Ja. Han. Och han. Så. Han. Sju. Och Stax. Så tänker Nessa gå dit. Fit. Ja. Kul. Men alltså den där sjättisen är klar liksom. Stormål. Charger lite. Men då kommer man hejla det här nu. Så här gud. Inte exakt det var den, va? Okej, så där. Ja, ta den här. Ja, det är okej. Ja, det var close, är det? Nej, den är okej. All right, you then. Initial attack. And they're out. Träff. Yep. Power 20 plus 1. Yep. 14 i 1. Måste nästan när man kan göra en ny dude. Om du tänker fram med din... Electrolyte, power 12 på Errant. Ja. Jag lever. Yep. Andra. Träffer. Plus 1. 8 i 5. Elektrolyt. Död. Ja. Och så temporal acceleration. Träffer. Plus 1. 8 i 4. Lever. Ja, och så är det han eller han som är närmast för elektrolyt. Det är den. Ja, power 12 på han. Döp. Så om jag kan skjuta där, bra skjut. Hur många får du då? Fast bra skjut. Jo, det är något. Men du måste träffa, vilket vi gör. Och vi fyra. Ja. Power 12. Och sen lägga på. Nej. Nästa man. Power 12. Solo. Nej. Power 10. 16. Död. Ja. Och solo. Ua. Ua. Det är power 10. Så 21. Fan. Akkurat nok? Fan! Kom igjen! Sorry! Didn't mean to. Det var inte okej. Inte okej. Hur många boxar har han kvar? Två boxar. Hur tänkte du här? Jag tänkte boss då. Magical på honom. Men han är med skit på honom. Träffar. Nej, booster samma. Nej, med aim. 8, nej. Du är beredd att ta den zonen. Spel. Junior. Löper. Där. Skål till mig. Du ska det, Frank. Jag tänker göra det en gång till. Och det var alla utan de två. Ja. Backa. Det är vad vi gör. Allokera inte ut någonting. Keep up for the sword och ammunition. Ja. Stå på fyra.
Jag ska inte göra något annat för dem, så det är full kamp här. Eller hög kamp. Och där tror jag alltså freestack så har du gjort åt mig då, ja. Så jag måste gå fram. De är ju nästan döda i och för sig. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sådana. Halva enheten. Det är nog på mig som kan fixa med fokus. Jag hade inte gjort det annars. Ja, jag vet inte vad jag kan göra. Jag ska bara typ vrida planen så och ta poäng där då. Vi börjar med Rant. De försakar movement. Vad heter det? Action. Han går dit. Han går dit. Han ska skjuta. Han kan också få skjuta. Och flaggan ska gå framför han. Han kan skjuta. Så en kille där. Han kan... Kommer han förbi där utan att gå in i covering fire? Nej, vi stannar här då. All right. Skjuter den då? Charger. Du har inte cover där? Nope. För den där jäveln har de 18. Yep. Skjuter... Det är träff. Ja, det är 6. Power 10. 10. Så 4 i... 5. Och så har vi en som skjuter på den. Thorn? Nej, Thorn har dodge. Det kommer med en dodge, jag vet inte fan, det spelar ingen roll, men jag skiter i det, det är för lite skada. De står still. Ja, passage. Ja. Skulle minifita med dem också, men det är för sent. Nej, vi stannar i skogen där. Sorry, det är sån sak man inte tänker på, du vet. Hur många är fokus då Vendictus på? Hela detta. 4. Nej, det är skitat där nere förstås, men jag fixar inte det. Det är ingen som tittar åt det hållet. Nej, det kanske inte får. Han ska fortfarande ha ett bälte där. Probably should have done that first.
So first, which activation? But I don't get. I cast a spell, right? No, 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 no. What I do is I can always have a good excuse for why I fucked up. Jag vet någon som har det. Så det här är nu lärde mig i alla fall något. To kill your army. Hade du inte redan lärt Sen så drar vi huvuden bara om det är 18. Sure, this is fine. Alright, then I need to set up the bolt. 8 i 5. So this switch is going to go here. And then I need to feed to the bolt. Han är kvar med livet med där alltså. Ja. Second guy. Going very well. That's a hit. Right. James said. Har han missat boxen? Nej, den tror jag va? Well, it's not the token that counts for it because I talked to as long as you get there. Battle driven. Så vad är det som är rent? Han är rent? Röda. Okej, så han? Ja. Träffar, power toll. So we're gonna do something like... Slår på han. Ja. Träff, power 14. Jag tar flagga istället. Ja. Köper på samma. Jag 14, det är miss. Träff, power 14. Ja, där vi tar han nu. Ja. Köper på han sista. Nej. Four and five here. Hits. Twenty points. We're gonna start here. Sprint. Oh, there's one's here, right? I think one. Well,
you have those conscious thoughts? Yeah, sure. Telekinesis of via Thorn på han. Where's my Tartarus? Reroll med Squire. Sex. Jag hade movement kvar så jag hade 14 faktiskt. Så, ja. Träffar. Ja. Precis. Ja. Så. 19. Ja. Så. Jag har så ska vi ha... His second attack. It's... Temporal acceleration. Firefly. Yeah, that's nothing. Okay. Same charge. Okay, huh? Yeah. Ireland. Är du nått inte han eller? Nej, jag ser han inte nått. Ja, han den täcker upp där alltså. Alltså, hon har inte frontark då. Aha, okej. Okay. Ja, då är jag med. Frontark. Yes. Check. Check. Så... Slår vi på din heavy. Treffer. Produsent, han er død. Elektrolyt på han. Power 12. Nei, ikke nok. Andre emisjon på han. Treffer på Death 12. Død. Battle driven. Lightning pod. 15 i tida. Ja, jeg lurer på der. Så tror jeg får de tre. Agree? 10 tom da. Ja, det er sykt makke. Ja, det er det. Ja. Yep. Yep. Så på han, power 10. Stopp. Og på han. Det er ikke et angrepp. På han. Dødt. Nei. Nei, sorry. Vent. Hvor mange bokser er han? 5. Og det er 3. Det er 2 bokser som behøver rulle 3. Power 12. 22. 4. Ja. Ja, så boost. Han er død. Og så siste. Dødt. Power 12. Han? Ja. Så kjøper vi et angrep på han. 12 19. Boost. Treffer. Pluss 1. 4 bokser. Elektrolyt på andre siden. I have the chicken left. Svans. Träff. PS 13. Ja. Kom igen. Så glömde jag på nästa. Så bad. Träff. PS 15. Får hvor mange skudd? Ta den om en.
Tom där, när han ligger ute. Så fyra skudd. Ja. Skyter första på handen förre, just. Han är 16, det fanns 16. Ja, träffet. I was very efficient with killing one of the power tolv. Andra på nästa. Träffet. Inte närskild. Power tolv. Åtta, död. Ja, det gick bra. Gick bra. Nästa på Gravus. Defense, nej, det är 11. Sista på Gravus. Defense 12. Top. Power 12. 17. Inte. Då har vi en Firefly och en Storm Shredder. 4 full. How do we solve this? Vi kan starte med Mr. Firefly. Og så gå ned hit, så vi kan få cover. Fjana ligger på Firefly selv. Og så utenfor Malay. Ikke problem med han. Ikke cover der. Han skal bli skjuten. Ikke kjell. Og så skyter vi første på Lightning-podden. Da går den der, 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 right? Ja. Treffer, bounce på 2, så 1 og Jack igjen. Han. Død. Warjack, power 10. Nada. Temporal acceleration skuddet på han der. Yep. Treff, booster damage. Bounce på 2, så solo. Power 10, inget. Og han, power 12. Død. Och han. Ja. Ja, det är han som är chef. Det är bara han kvar. Ja. Så där nå, så blir det där, där, där. Det är inte sån... Det ser inte mer bad, I guess. Han gick aldrig på det, men jag tror Shieldgården är ute. Så stoppar Njörlen. Får sin sista. Backark, skyter Firefly. Bounce på 3, så 1, 2, 3. I think. Han. Nej, sorry, selvfølgelig. 1, og han er kanskje ikke inn på 4 nå da. Akkurat på, right? Åh, faen. Så 1, 2, 3. Power 12. Nei, det er good. Her. Og på din jack. Andre skuddet. Power 12. Hva? Power 12. Skuddet er power 15, loops er power 10. Ja, det er om jeg tenkte power 12 på grunn av han. Ja, det stemmer. Ja, men det er ikke det, va? Nei, han er for langt unna. Ja. Så nå er han på 4. Så da blir det der, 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 der. Treffer andre på Firefly. Treffer, bounce på 1, 2. Power 12. Nei, power 12. Hele enheten. Hva? Enheten, va? Ja. Där är du klar. Så jag skårar en. Och jag skårar en. Ja. Jaha, hur vad kan man göra? Han kan ju gå in i den i alla fall. Det, då är vi nog det. Och han går in i den. Så får du ha din fula sak där borta. Gravus ska ju mycket upp den. När han kan ta den. Då kvar i meny. Ja, okej. Okay. Det är mycket roligt att döda saker. Så då sparar vi din jävla koloss till ingenting. Men i alla fall jag får väck 2 jax och 3 tunga jax då. Om det går bra. Det ska vara en power-up för den också. Den ska vi inte ha kvar. Men den, admission, ska vi ha kvar. Vi har kvar ett i kamp. Ja, jag får inga attacker mot den. Även Graves går in där, så får inga attacker i övrigt. Bara Graves. Han har dispel. Så det är jättebra om han slår, men då hade jag behövt det här.
Så jag har faktiskt inga val längre. Ja, vi får köra på det. Vi kör så. Ja. Börja med Gravus. Ja. Men jag kör på den. Han är fortfarande i fitet. Ja, det var lite tungt. Slå som fan, för han är arg nu. Ja. Minus 7 kommer det bli. Jag kör hästattack. Hästattack. Har du range för det? Nej, charge vi med häst är 3-3. Ja, ja, ja. Ursäkta. Det är gud. Ja, vi träffar i alla fall. Ja. Power. 11 weapon master. 11 weapon master. Minus 7. Minus 7. Den var ju jättekast. Så, ett. Eni. Så köper jag attack. Ja. Matt. 8. 6 för att träffa. Ja. Gud. 11. Booster. Den är bättre. 11. 11 i 4. 11 i 4. Och så köper jag ett angrepp. Det är träff. Perfekt ute. Ja. 3. Ja. I 2. I 2. Och så ska jag... Det är en position. Ja. Jag kan inte ta det. Ja, 6 och 9 är 5. Ja, 5. Du har 5. Ja. Och battle på de här. Battle på Jax. Ja. Och detta går 8 tum här. Går 8? Charge 8. Charge 8. Ja. Matt och Su. Ja. Jag har 15 i röven. Ja, 10. Träffar. Ja. 15. 16. Minus 3. 11 i... 6. We had a plan! Sidestep. We had a plan! Left ut och det är sova. Ja. Attack 2. Ja. Träff. Ja. Boos. Men då är ingen en skuld. Nej, på 5. 15 vs. 16. Ja. I 2. Vore med. 4 i 2. Köper en grepp. Ja. Träff. Den är fin. I 1. En mot skap. Åh, du tänkte 80 på charge, hvis ikke så hadde jeg fått dodge. Har du koll på den? Denne killen kan gå. Ja. Han gör det. Ja. Firefly, ja. Träff. Ja. Off igen. Ja. 20 i 1. Vänstra arm ute, det är melee, nej, range. Andra. Träff. 4 i 3. Träff. 14, va? Va? Defense 14. 13. 13, ja, träff. Ja, ja. 3 i 6. 3 i 6. Never. Never ever. 8. 82. Sista. Ja. Ja. Charge. Ja. Assault. Ja. Kan ni vinna mig? Ja. Alltså, han får stå still då. All right. Ja. Så han tar ju freestyle på vad han gör, så han måste stå still. Ja. Assault-skott. Ja. Du har ingen moment kvar. Nej, det är bra. För en träff på dodge är jättetråkigt. Miss, han har ingen skada. Charge-attack. Ja. Sitter. Weapon-master, styrka 9. Mm.
Hur många fokus har vi en Nixus på? Han går dit och slår på skölden. På den. Börjar med pinnen. Träff. 13, 15. Sen går han dit. Den är kvar. Kan ingenting göra. Assault Arlan. Inte kastat den spelen. Så det är en charge på 8. Swing. Träff. Power. 10, så 20. Jag kontestar ju för fan inte. He's not the hero. Herregud. De är ju stack. Ja, det är en pengta svar då. Ja. Ja, tar denna också. Ja. I din tur, i min tur. I din tur. Ja, det stämmer, du hade 3. Ja. Men han skulle ju ha sprungit. Ja, jo, det är så det brukar vara. Han har inte cortex. Unda. Där vi gör något med det. Är det inför mig? Ja, det är för mycket. Det jag trodde att han var en assistent. Jag trodde han var en assistent. Nej, du får välja en fröjning. Jag Det är time for X. Va? Det är time for X nu. Hon har inget att hålla för den ut till. Hon ska gå runt och slakta nu till tjejerna har varit. Hur många skudd? 5 skudd. Vad slags är det, bara en sån solo? För dig? Ja, det är en sån. Han kan säkerställa till dem. Han säkerställer det, ja. All right. Då skjuter vi i handen. Ja. Träffar, power call. Nej, andra, samma. Död. Skjuter solo på nummer 3. 6 och 6. Ja, det är 12, va? Ja. Power 12. Lite skada. Hur många boxar är det då? 5. På arm? 16. Så 2 boxar. Skud nummer 4, samma. Träffar. En till. Sista skuddet. Boomer. Kind of miserable. Jag bygger en TK för att få reparera den där. You can do it. Det är ingen killbox i sidan längre, nej. Nej. Oh yeah. What happened? Did he? And he has magical weapons, so nothing. Really. He also has one. Let's do it properly. Let's see some real dice. Bye. Bye.
We're living the dream. We need to make the life bar. It's so easy. I guess do it. Slår Gravels? Nei. Nei. Slår han der? Nei, det vi ikke. Ok, vi slår han. Boost. Treffer. Ja, da dør han. Elektrolyt på han. Power tape på han. Du gjorde 2, så han gjorde 1, så nå er han død da. Du gjorde 2-1, 2 Gravels. Ja. Take 4? Ja, vi blir plass på 3. Treffer på 2. Ja, men det er jo selvfølgelig. The new meta bender. Yes. Ja, boost. Treffer. Power shooter. Plus 3. Lever. Vi bokser. Det er en god. Helt til at jeg That's like in how do you do it? Jake's. Boost. Yeah. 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 Treffer. Boost damage. Power toll. Unhorsed. Unhorsed. Still get the damage. You like it? Yeah. It's troll. It's work it like you want. Det ska vara det är tar enkelt här. 3 6 och 12. Ja, ja. Så en free strike från Dervish på. Yes. Vi spelar här. Det är träff. Det är styrka 13 och 3 tärning till. Så ja. Nej. Ja, det är kul. Och så är det defensive strike. Ja, you're a favorite. Nej. Sounds good. Sounds good. I know what I'm playing. That was 6-1, is it? Yes. Not gonna be surprised. Admonition. Okay. Alright, okay, I know who I'm playing. It's Mark for mine. And Haley. As soon as I see so shit på han så bänkar där så charge all right so charge han så gick det all så jag vill bara prova jag ska bring down singer thought coven so you know grab coven make the no I have fortune sista ja ja det var här skjuter han du är defense 13 jag har 5 treffer boost damage power är 15 det är det vi måste ta. Ja, 8 igen. Jag plink och bounce på. Att det inte var. Han och han. Han går power team. Scenario? Han är en minut. Nej, det var på han efter. Så nej. Upp på dig, ja. Ja, så på dig. 17 igen. That's what I seen downstairs. Och så på chargern. Off 6. 1-6. Skudd nummer 2. Samme. Treffer. Booster damage. 10 i kolonna 3. Hva har han igjen da? Movement og en arm. Cortex er det. Cortex og en arm. Alright, bounce på. 1, så kun din. Power 10. 18 i 2. Temporal acceleration på samme. Snake eyes. Treffer. Hvor mange bokser du har? 8. Boost. Og 5. Is it D or D at the end?
Og charger. Depends on the scenario. This is the scenario. Should we set it up? Yes, but we should make sure that this is the scenario. Du står klar på fem. It feels weird to play the wrong scenario. Og du trykker klokken. Ja. Og Hell A through? Yes. Oh, people are going to see that. Det går inte, vi har det inte en storm. Det är inte en storm. Det är inte en storm. Can you roll for the side? This side was good last game. I will go first. Okay. Okay. This is a slow scenario. I was gonna say, set some before I actually make my lines up on this. So you can just you can set it up. No, is it this one? Yeah. Right, okay. So you can set it up on the side you want. Which side do you want? Oh, doesn't make. Oh, of course, with the screens. Yeah. Different, sorry, I didn't realize. Yeah. The other side looks much better. Construction and then. Is that a wall? Oh, no, that's just a hill. Oh, just a hill. So a hill, trench, oh, yeah. Small wall, small stone, large stone, wall first. We're doing it. Is he going today? Is he going today? Yeah. But I wasn't aware that this tournament had DC, so I'm least locked to Striker 1 for the last match. Okay. I thought it was a normal Steamroller event, but it says DC 1 on the website. Have they changed it? Wait, that's the trench here, isn't it? Are you it? Sure about that? According to my sides? No, yeah. It's actually different for the different Steamroller. Oh, they changed it. From Steamroller 1 to Steamroller 2. It's just the Torbjörn. Ah, okay. I don't care. Either I'm locked or I'm not. Doesn't matter. Okay. Focus creation is done. Have you chosen it or not? Because I have to set up the names. Just trying to the name. Guess what? Yeah, I have. No problem. Good guess. Chile? Techno. But? Which side do you want? I'll take this side, actually, to be honest. That's good, yeah, yeah. I'll take this side. Yeah, cool. And it's very good this side. There's a lot of games. Big stone. Yeah, Treff? Ja. Fem? Sju och en. Ja. 15 mot 16 eller? Och fem. Sex. Sex och tre. Kulden? Ja. Han går. Treff? Ja. Kulden har 13. Ja, och tre. Och tre, tre. Sex. Sex. Köperattack? Ja. Med solle? Nej. Och fett? Fyra. Bara och ett. Fyra, två. Lumen, gång. Och sista. Ja. Gud. Död. Fär. Fär. Aska. PSR 8. 11. Ja, 11. Det är nog. Den och den. Jag kan ta lite skada kanske. Storm will gonna be so sad. Vi börjar med Gravus. Ja. Han kan inte göra charge här, eller hur? Jo. Det går. Jag tror det. Ped. Ped. Ja, den är grym. Ja. Tar den till ett oss. En kulle. Slå. Ja. Det är dispens. Ja. Två. Elva. 11 mot 19. Ja. Mot ja. Den är bra. Ja. Det är 16. 14. Minus 16. 8. Ja. Ja, okej. Okay, ja. 14. 14. Ja. Gott även Jens. 3. På höger. Så Gino kommer att köpa en grepp. I got a rough idea of like yeah. this anyway. Then death, yeah. defeated, boost, take yeah. my line sign to 5 inches, so I'm going to have to D6, yes. Get in, Stiginetis is the... Done in Akka, yeah. Go 5, yeah. Nej, ingen combo strike.
Träff, 15 och 4. Det är bra rullat, det är sus. Det är 6. Och man har sagt, det är Fan. Ja, minifit. Nej, det är han först. Herregud. Så, kastar spännen drop off. Och gömmer sig där. Och detta är ju 10. Och detta är 10. Börja med henne. En träff. Du dödar så att Battle Driven var igång på dem, eller hur? Nej, från alla. Det var bara Leafs på dig. 11 då. Ja. Och Fotte. Bort med den. 6 skada. Ja. I topp. Och så den andra. Ja. 3 tärningar. Träffar. We are all over the place. Bort med en. Och Fotte. So no objective means you only have one last source of magical attacks. Hur många har du då? 6. 6. 6 3. Men nu försvinner min armé. Jag kunde ha slått allt på stångs här, den hade kanske gått ner då. Men vad fan. Ja, har du fått den så är det ju också okej. Sant. Nu så jag har left och right cortex super, jag har allt. Sen må icke repara. Så, any questions? Double Bane Riders? Right, okay. So, Nu, jag fixar. Good, right? Yep. Ska vi göra det? Seems like a good thing to do. I think. I think. Ja, charge time. Forward. Run away, and pocket. Du såg inte henne. Jo, det gjorde du på den sidan. Så jajamän. Tack. Prata in, jag tänker. Mat 6. Träffar. Ja. Power 13. Bounce på. 3. 1, 2, 3. Power 10 på Gravus. Det blir till hand. Varför det? Hon står base to base med Gravus. Och så Danny närmare än den. Ja, selvfølgelig. Ja, men det er Gravus først. Så power 18, eller 18 på Gravus. 3. Ja. Og så han her. Ja. Nei. Og så din Jack, power 10. Nei. Skudd på han. Miss. Nei, det er backguard. Ja, det er good. I combat. Backguard, ja. Bounce på. Ja. Hvis han er 1-4. Ja, ja. Han er lengre enn han. Ja, han er 1-4. Ja. Power 15 på han. Ja, det er... Power 10 på track. Ingenting. Power 10 på Gravus. Ingenting. Ett skudd kvar. Han är helt nu. Han är... Vi booster ett skudd på Fire. Ja.
Treff. 8 och 6, 14. Han är närmare han, right? Jag tror Kora närmast. Ja. Bounce på. 1, 2, power 10. Dö. Slår Mats 7 träffar. Ja, har träffat minus 3. 7 i 2. Ja, har du trasig? Nej, sorry, jag pustar. Beklagar. 8 i 2. 8 i 2. Ja. Har han mumen kvar? Nej. Andra. Treffer, booster. Off 3. 12 i 6. Dö. Yes, I knew it chose well. 19. Hur många boxar har Gravus kvar? Två. Två boxar kvar. Gravus 2. Vad sa? Sorry, but I haven't started yet. Oh, hail to you, sorry. I mean, I was half tempted to put Jake's teeth to this as well. Nipple guns. For 4. Første på Gravus. Treffer, power 10. 15. Hvor mange bokser? 12. Arm. Ja, 15. Så det en 2 av det der. Død. Ja. Neste skudd på Flyer. Treff, power 10. Right. Første big gun på CF han. Just den big gun på Flyer. 7 og 6, 13. Død. Ja, ingen kylgap igjen. Og siste big gun på din Jack. Treffer. Just damage. Power 15. Off 3. Den där till 1, så 12 i 5. 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Vi aktiverer telekines på Arlen for 2. Det klart jeg driter meg. Simple acceleration for meg. Arlen's a big boy. Deserves a go. Squire, IPC, Company, Arlen, hvor hun reparerer for den bisantet for 6. Så 1, 2, 3, 4, 6, keeping it simple, break position of the game. Sånn, da tar jeg en til. Ja, sånn. Det var min power-up. Ja, jag kan inte göra någonting längre, va? Nu måste jag fita igen. Det finns ingenting jag kan göra med två modeller. Jag brukar fita två gånger med jag får lära spänna han där borta då. Måste jag vrida mig om också. Han har tappat den bra pinnen. Tappat det? Ja, bra pinnen. Vapnet. Nej, jag kan typ skaka hand. Jag vet inte. Nej, inget jag kan göra. För du kommer ta poäng där och sånt där. Nej, jag vet inte. Det går inte längre. Det är omöjligt nu. Det är absolut omöjligt. Ja, för det är inte långt nog ut i game heller. Vi är i tur 5 eller sånt. Nu är det tur 6. Det är liksom inte upp för dig att hämta in. Jag skårar det här hela tiden och så tar jag objektiv också. Ja, så jag, han kommer inte överleva än. Yeah. Good game. Det var mye closer enn jeg hadde håpet det skulle være. Det var close. Det var close. Ja, det var så panic set. Det var bra mot det, men jeg kunne det lagt løyligt bra. Thank you very much. So they're just clouds, they don't do anything special. Jag spelar han så att jag får poängen för solen. Det är defense 13, skjuta 15. Somewhat important. Defense 14. Post på en emulation. Yeah.
Death. På skada. Ja. Så det är 12 och du har fokus. Off 2. Då är det 9 och så den. 4 tar en box. Nej, tar 4 har en box. Ja. Och så köper jag en till som måste träffa och göra nöjligt. Nej, jag träff. 14. Ja. Off 2, akkurat. Så då får du ditt 7:e poäng. Ja. Så då får du 7 och så får jag 1, 2, 3, 4. Skårer den i hvert fall en gang, så jeg får 5 til da. Så får jeg 9-7, og så tar jeg sikkert den. Så 10-7 da. Ja, visst. Antar det er bra at jeg får 7. 7 points destroyed, du tok jo rett mye. 128. 8. 17. 21. 34. 128. Du räknar med kasten. All right. Fair enough. Jag är uppe där. Yep. So I go to 9. Okay. Because all my witches are currently alive. Hopefully not for long. Hopefully for a while. I lost 2 witches this weekend so far. Too many. Gotta make that number 3 now. Actually, gotta go make that 5. All the witches. So he threatens 5-21. That's just temporal acceleration. The ball's already stealth, isn't it? Yes, and anything face to face with it is stealth as well. So not just the witches, it's any model. Yes. That's good for now. Sen tar vi en He will run space to space with those two. Oh, that one seems to be made for me. What? I just didn't remind myself. So. He will run. Here. Nu har vi boosta. Träffar dig på 6. Jag har 6 år. Så det ska jag ju kunna klara. Så kör vi här. Det hade jag inte märkt i februari. Det var 12 av 6.
6 där man inte får det. Ja, rätt. Inte. Det är minus 4, 5 skada. Run and you have to write the name of the model on the marker. I make up the definition. I literally make them up. Get that power going. I thought he was dead for some reason. My head, he died. He had three, right? Yeah, he had So threat range on the goat and the ride is 12. Then vengeance for an extra 3. Okay, we're gonna hit the jackpot. Yeah, I'm freaking out. Yeah. Very nice, that is it. How dare you? That's what, run my army up? Yeah, of course. They nerve some people these days. Sorry. Alright, it's okay. That's why he's there. Cypher Signal player as well. I tried this my first game. Yep. It's almost weapons I remember until I got reminded they had more boxes than they used to have. Yeah. That was quite the eye opener. Does six extra boxes really matter? Definitely. Three sawmill shots, two stormclad shots. No stormclad. I think it's slightly bad. Sorry, viewers. Let's see if we can get some. So I think that makes that completely, utterly useless. Not really, but.
But the plan can't be killing the red engine because you don't really kill the red engine. You do like 12 boxes or something like that, 12, 14 boxes. Of 5, so 6 each. But 5 each maybe, so 15, 16 boxes. And then the 18 is the unsure. It's 20. Yes, it is. I thought maths. So it's dice of 5, which is 6, 6, 5 something. So 16, 15, 16 something. Still lives it on 8 boxes. It says on this card he wins. Not a bad idea. Okay. Right, so Hades is going to just give 2 to him. Then we'll do, yeah, we'll go with the original player and still shoot him today. Might be able to do all this. Big time bomb. Vaughn just wants to go with him. That's a really easy one. So. So okay, yeah, Thorn's gonna actually just gonna run to just this guy right here, but I'm not gonna have over. Threatening as always. Yep. Hello, everything. So, yeah, should be within. That's out. And if you're in position, lift it a bit and push him in. Like here, you're still out. If you're actually like that, you're still out because you're going to. I can fit the 5 between and move it. Yes. Oh, sorry. Oh. So, yeah. Oh, yeah. What you want to do is. Yeah. Just so he's over there. Sorry about that. No, not at all. It's just. Feel a sound. Oh, there's actually a gun there as well. Okay, yeah, thank you for that. It just makes it so much smoother to play when you know it's there. Yes. No, it's not like that 1,000 of an inch, maybe in, maybe out. It's just. It's clear cut at that point. No, thanks for that. Okay, so. Nice place to be. Well, here he's going to cast up acceleration onto the big guy anyway. Yep. Seems like the good thing to do. Yep. Joel. Cast TK onto the engine. Yep. Right, defense 12, you say, wasn't it? So, gets it. Just be careful for your jack as well. So he's pretty much going. Just turning around for a win. Yeah. So basically, just to. That's what I'm right here. So Weiling. So he's within 4 feet. So if I declare charge here, then they can't charge. So there's no way out of it. So I just need to. Also gonna cast time bomb here. But he was still within one, right? Yeah. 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 Is that it? Regular now is plus 1 plus 1. So kick from square. Is that it? Kick square or? I meant to. Go ahead. I did say. I'm sorry that I didn't say that. Yeah? Yep. 8, 9. Kick square. That's the one. Yeah, okay. Sorry. Okay, so that's 10 books at least. That was okay. Sure. Yeah. Oh my god. So you're capping 2? Yes, capping 2. Yep. So in the back arcade, we've I think I can hit a 14, right? Okay, Squire is just gonna. I'm at 3, right? I only need 1 point. No, I need 5 fly. Okay. Oh, they are. Okay, fair enough. Like all are.
and I have Ghostwalk as a spell, and I have Boil this as a spell, and I have Kudu. So you're not going to face Lockpick. That's not going to happen. So you could feel free to do something different, because he's not in the way at all. Black face. Well, so you've got ways to get move a few models as well. Whale Fist allows me to move models. Within the circle, Crucial Shadows allows you to move through your models. And then we're doing But these guys are ghostly anyway, so it doesn't so it doesn't really matter. So that one. Okay. So Veil of Mist doesn't allow me to move more free strikes, but it allows me to move through things. And for these, that's all I need. Yeah, that's true. Okay. Okay. Well. So off to four boxes. Yep. Okay. That's fine. Yep. Chill. I think we're just trying to figure shit out. Okay, Will. Storm Flood. Where are the thinkings? Yeah, of course. Yeah. So that means, yeah, where are the thinkings? Outside of 12. That was his one. I don't know if they're letting him break it or one. That's fine. Storm Wall is just going to go to. Han är så skiv, eller ser du mig tillbaka? No, he's not, he's not, he's not. With the home plan. I've been killing this guy for a long time. Han är så skiv, eller? Skriver du? Jaha, eller så lämnar du tillbaka min plats. Ja, visst. Skicka grejer. Ja, det är bra. Eller vad fan, den listan. Du har ju listlåst. Du har väl så det. Då ska jag inte ha så. Skiv ändå, men jag kan inte spela det. Men jag får inte spela nästa match. He'll go. Det var ju så att den här listan är så jävla rolig att spela, så jag bara är ute. Du ser ju hur driven infanteri liksom. Tänk att andra är Weapon Masters. Ja, right, so. Det är underbart. Alltså, hade jag spelat Vindictus i... Right, so. Fettigen shot. Skitroligt. Visst damage. Allting bara liksom. You're at 60 hits. Oh shit, yes. Okay. Det är mycket roligare att strida i X-Wing. Det gick ju bra. Nu har jag stridat med hela spelet som heter Jarl. Det gick inte lika bra den här gången. Men, jag funderar på min X-Wing-streaming. Det är den där visar mamma. Liksom, jag skriver till mamma så här. Så här. First one. Yes. Yes. Visades all det pauten så här så shinky så Jura här, den eminente lagkaptenen. Så diskuterade vi lite så. Jura, det är jag och Fredrik Rablén. Och det här är min första typ turnering i stora Europa. Vi spelar lag ihop. Vi råkar hänga vid Vås och de behöver ett lag till. Det går ganska bra. Vi är finalt. Och så pratar vi så vet vi. De har ju... Gurra bara, vi droppar mig för att komma trollspelare och hålla på där. Och det är helt okej för mig. Mm. Och då står vi mellan Kock, Fader som tagningar, ja, eller Sasha som lär spela. Harvey. Och jag bara, jag har aldrig gjort någon teknik. Jag har inte en aning om vad de gör. Och Gurra och Fredrik. Ja, men jag skulle ha nog en tape-bank som jag kan lätt spela. Crossing your friends can't be moved. Så jag bara, kan du vara i basen? Jag bara slänger mig på kopp då. Plocka ner om att det är så mycket. Så jag var rätt säker på att jag skulle inte klara liksom, handmetoden. Men då lägger
han går in med lagkapten. Fel. Jag får vänta här. Good point. Bra. Stabilt. Jag var den enda som vann. So power. Då hade jag massa pärlor på turn. Jag frågade om det är någonting som kan locka ner. Turn här emellan. Att. Men då ska Forge gå. Då har Pitt slam. Och Johan som var domare. Han var faktiskt. När han började rulla så jag bara började chargea denna vinkeln där. Jag hade kunnat göra min Madeline move över en massa andra vanliga weapon masters. Och du vet när du hade gamla, jag tror jag hade 15 världar på, så man lyckat in. Ja, det är ju det när man ställer frågan vad då råkar bli då. Ja, eller så får man bara liksom lämna korten på mig så får jag rota till att hitta. Ja, det är också. Det är alltså något det är det du kan göra. Ja. I'm just doing pre-thoughts of where I want to go. What do you want to kill first? Junior. What was I saying? Junior first. No intention of doing that. Det är mitt att det. Ja, det är lättare. Vad mest att det här ska jag... Jag ska behöva lära mig min andra lista nu. Jaha. Jag måste tänka på min andra lista som inte jag kan spela. Du spelar väl inte så mycket? Ja, fyra gånger. Ja, det var ju det. Det ja, jag såg inte att det var väl ditt hus. För det hade varit vad jag hade spelat. Klockrent. Observera mina jacks där också. Ja, jag hade tre poäng över. Ja. Så kunde, istället för att tre dörrar som jag hade hela tiden innan då, så det blir det Crusader men det hade tre pengar över. Ja. Men ja, det är minimalt med Jax och sen bara... Men vad har du här? Hyrox Evade. Vad får du dörrar som jag? För att de ska stå i vägen. Ja, okej, sure. Eller, Jax och då tar man en bild, det är bra jacka. Ja, fast vad fan, det där måste du kunna spela med. Ja, det är väl mest att jag ska mosa när det funkar också. Ja. Där är det. Jag har ju spelat bara vid Invictus i sista. Invictus här är Flamer. Billy's melee attack is now 13. Alla gubbar är ju bort. Yes. Ja. Så jag säger att du ska ut när jag förlorar. Ungefär så många är kvar då. Ja, det är ju en hela inget där förut. Let's just start with classic drug. And you can get me somewhere with that. It's yeah, of course. Thank you. Move them back in. But you keep moving stuff, right? It's such a high gear. Yeah. So we can basically armor debuff Thorn. Yep. So what I'm going to do is I'm going to pass here. Yep. Nice. Yep. Yep.
you can access charge from there and charge. You can charge. Okay. Du har droppat ur din turnering. Okej. Det är en kvar då, för jag förlorade. Ja, du har vunnit där som slutar nu. Det är ditt fel. Ja, det är faktiskt. Eller ja, det ska det. Flying in Star Trek here. Thorn. So like here, I'm drinking. Hur var det att titta på det här kortet? Ah, these guys roll. Oh, han har läkt. Ja, det var inget. Han har ju lagat nu. Ja, jag gick in med lite weapon masters. Den gick nästan ner. Om vi har rullat awesome så hade han gått ner. Run. So he will charge his full 10. Put him the other way down here. Okay. And then I'm going to impact because he might dodge away. Vem du? Ja, jag kör den nu. Och en match till klockan halv 10. Startar klockan 10. Halv 12. Kanske kommer vi till lunchtid och kolla oss med honom. Det är den lagen. Kan du joina Harry Potter? Ja, men det här. Ja, det är väl asmart. Ingen hinner. Ingen hinner veta det. Det är fan skitfarligt där Harry Potter. It's most definitely a viable choice. När börjar det? Jag har ingen aning, jag tror de börjar någon på eftermiddag. Jag ska laga mig och åka till Masters. Du tänker så. Jag kommer till vinna min första match för strid. Jag antar att jag ska spela. Efter min grund av laga mig. Jag är lite av en sak. Det kan bara få dig att ja, konstigt. Jag tycker det är lite roligt. Ja, faktiskt. Jag vill vara med spelare ofta nu, men det gick rätt bra här. Charge attacks. Starting here. Flank och reinforcement med honom också. Vadå? Flank och reinforcement. 14-30 mål. Hardball klockan 15. Flank och reinforcement. Det är sånt du får alla spär för. Det är inte 4. Wow. That's 16-3. So Repo, he will redirect his attack on. He can't do anything because he's a fucking moron. I failed his charge, he will just come back here. And jag funderar på att jag ska vara med i den här jävla Flank Reinforcement. Ja, det står ju sätta sig 25 poäng. Det är upp till 25 poäng, eller minst 25 poäng, eller det kan inte vara exakt 25 poäng. Det är omöjligt. Nej, det är inte. Ta ut squash och så hela Knight-Jusen. Ja, men exakt 25 poäng, alltså det är... These guys will charge run. Man får ju veta typ någonstans mellan typ 20 och 25. Det ska alla charge. Ja, det ska inte stå sätta sig 25 poäng. Det ska stå minst eller max. Just run. Ja, eller minst. Det är faktiskt en annan.
He'll hit Thorn, or try to. Yeah, that's definitely it. Half 15 off. Minus 3. Yeah. Bloody hell. Oh, he's horrible. Lucky or what? Is Archangel run? Eight. Four. Amazing. Here are any Well, this guy keeps killing everything, right? Alright, I got some benefits. This is the staying outside. I'm done. These guys will get it. She doesn't get any sponsors. Hey, who's And I'm just gonna hit the middle, I guess. It's of 7, right? So I get 3 spells plus 2 charges. These guys will run. No, I need curse, right? So curse. Hit trigger. One. Yeah, I kill it for 1, and then beam the activation is good. So I think I shoot him, right? That's like the thing. Get him away. I don't think shooting the child is anything. Oh, we're gonna go get first. Probably. He's just gonna aim two. Fuck up! It's 14. Jesus Christ, he's 8. Seven. Somewhere up here in this. Right, so it's trying to be funny. This trigger, I think. Yes. With arm is, it's 14, no, 19 no. Is the best. He has like 1 box left. 3. 3 box. His movement's gone. We're gonna worry about that next turn. 19? Yeah. What? The trigger is just gonna. This is here. It's gonna shoot your. Oh, fuck, we're on. Just to hit him. Done! Boost damage, power 14. Yes. Okay, he takes a blast damage. Like a scatter attempt, like 41 damage. He's gonna cause you to. Yeah, just put it down. Is he somewhere back up here? He's going anywhere. Why he's standing there? He's got a convention style. He is standing there. So, he gets off. Let's go heal a big ball. I think you can see Kaden, so that helps you a lot. 13, so five. Take 5. I'm not really sure. There's Paul Carter over here. Paul will run. Here, I think. Hit all your important models. Melee hit. Yeah. Probably. Yeah.
will run, basically ball. This girl walks 6 here. She'll do Dig in Abyss on her. Yep. Boost it because of the triangle. Boost damage, so dice off 2. Armor. Take 5 off. So that's 5 off. 4 boxes. 4 boxes. Yes, I'm gonna do the same thing again. So then meat. Oh, yeah, yeah. Okay. Alright, yeah. Yeah, boost damage. Because. And feet. Didn't you say the ball ran? Oh no, they got anyone to trigger the feet. She ran, that one. She walked. So now they might to your arm. I see. Sleepy maybe. Er det gud, jeg gjorde så mye weird den kampen. Glemte å poppe og satte Stormwall uten å zoome. Bad. Jag glömde gå med en dörvish tur 2. Det var han, va? Eller? Är han i närmast? Ja, det är ju fronten. Det är han. Jag tittar. Nej, ingen träning. Men har den ring där? Det finns en ring under bordet där. Är det din? Jag tror det. Är det listlöst? Ja, nej, det var inte. Inte min. Okay. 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 My line of sight before the It's curved you within or get out. So it's Devon. You can walk out. Yeah. Headache and all things in a bit. But you're okay. Unless you TK it. Vad jag ska göra nästa runda? Vita. Vi spelar på min klocka, va? Ja, det gick klocka. Gick med mig. Tack för kampen, Tobias. Thanks, Jörgen. We could well ask Will. And how many boxes do you have left? Like five boxes. These are made of ceiling now. Yes. He dies. He does. I wouldn't try and kill Thorin, but obviously that missing that first one didn't help, did it? You'd expect it to. Oh, definitely.
Det är det samma som And do remember that line of sight is up to 5 for your spells and your activations as well. People tend to do this range of spell is 6. Yeah. But now it's 5. That happened to me once before. So this is faster. I'll hide you the heads up again. You went first. Because I can! And I'm up, right? I'm going to kill this one. I made it, then it's like 4 times. It doesn't run that far.
hade det tre. Anything's gonna save me on that one. But we shall persevere. If you're gonna pay for it, make sure everyone knows. Yeah, so he's just basically gonna get into reach range of this guy. Well, he's gonna go. That's what I'm going to do. So, maybe he's. And this guy as well? Or? No. Just so he's. Two inches? Yeah. So he's at map 5 now, so 7's roll, let's see if it hits. Six. Oh, it's a 7 and he's 1. Okay, we'll boost so it does hit. How 17? 18? 19. Okay, so dice minus. Dice plus. He dies. We won't buy another attack on the guy. Doesn't affect me at the focus that way. Just turn around. That's fine with me. He's closer to Tartarus and that guy. She'll then. Omen is really good at doing it because you can do caster and then do other caster. So you can burn machine I don't think he gets that the leads of tobacco, so it'll just be down for you. Okay, we'll cast a time bomb then. On him? Targeting this guy like it. Oh, he's not within 5, I didn't even think about checking that. My bad. You can't target him, so. He's gone see him. Oh, right, okay, so it's not about a target. Right, I thought he just missed in that case. Vi kör på det här.
Du får inte ställa sig på shoten. Det är inte det. Det är med Nej, vi alltså alla är brorsor. Alltså det är 14 så vi spittar. Alltså tar vi bara ser på det och så pushar vi. 12 6. We got fire hand coming into them. Yeah. No, wait, within 5 of course. Yeah. Just an 8. She's trapped. So it misses. No, it's a miss. Okay. Okay, so. No, we're going to take the guy. Armor go first. So armor. Hands, magic weapons on Stormwall lands gonna be bit. So I just advance. My literally plan. I just realised now it's gone straight to where I put forward. I do know how to play this game, honest. I really do. Oh my god. I don't think I can get overlapping. Mean, that's all right. Doesn't look like it. Nah, I have to have two of those. Yeah, we'll just do it so it goes over as well. Can take a power. He's a close. Watch me disrupt him. Watch me disrupt him. So Thorn takes no damage. Thank Christ. Armor 15. And the one I heard about the box at PP. No, people's armor. It's amazing. I'm actually planning a trip to be that new, like, show me around with this. Come on. Wait, we'll do this guy. We'll do Jake's fish. He's going to cast Energize for Tim. Yeah. That's Hayley. Right, so this guy's going to advance 5. So there. Yes. So he's going to hit the rider. So wrap my 5. I can't do sure.
fist into him. It's gonna be a trimmer and then a shaving cream. Very good. Fired. 14. So that's fine. Bind attack with his spear. Why do? At 2 for this. Yes, yes. Because eyebrows, I mean, you get popped from the table. That was perfectly fine. I didn't do that. Squire, you've done. Thorn is just gonna. So I would get that, like, go to max reach. Remember that this tournament has BNC 1 and that you have to pay both your lists at least once. Yay! Yeah. 8, 9, sure enough where I do almost nothing because of Zeke's. He powers up for one, he will gain two as well. He can actually attack the survive. It's death 12. It's no no, spread the net. Spread the net! No shit, I have no game for it. Oh yeah. She can't, she's capping one. No. She's got none. She's allocated two and then 8 turns out. Mr. Please don't kill it. I will. You can try. Who's the nine? Oh, spells. He just went off. He was there. Whoops. So he could definitely do her in. It's just 15 up to 19. Correct. 10. Seen 10 times before? I have as well. Really nice to kill Jake's there. You stop on waves, you stop on Troy Arles. We also have to meet on the other side. Nei, det er samme schedule. 66 of Dan. Purple Sun. And while he's in Europe, just contest, which is really nice. It's true, but it's really sad. Why do you need game? So Gorton gets false. And then power up. And because you have a strength of granite, that's right. Seven. I got no other upkeeps. I want energize. I don't need it anymore. The way to instantly win this is this alone. Came two. Why? No, because this list I have, so you win because they're gonna be able to kill Gorton. Three to get in. Two friends. Rate of fire infinite, so you hot shot. So we boost damage rolls. And then you guided fire on the slow, so you boost attack. And then you plus your range. And then Bart has cross five. That's what Bane does now. And then, so you can like eat so they can't come at you as Bart. Kill half their shit with cane. You also get slow. The broadside of both games. The last time we had this tournament, the winner was Morten Ebra, Dark's Doomspire Lord. I'm sitting there because that looks like a nice place to be. You can do with Vlad 1 and Strakov. You can overrun a. So overrun is kind of hard. With awesome.
because he works for Cosmos. You overrun a driller like 17 minutes. But he will just power up an additional summon of Bane. He will boost a hit into Thorn. In melee, so... yeah, he's in melee, yeah. The problem is you have to trigger overrun. Jake's already killed the cast. That's why I think a couple of things should some. When we spoke about the late game, that's turn 17. Darius, power lifting. You still playing? I got through the turn. Yeah. Team break, and we're going to play home for the shave. I will still take the 16 damage. Also, can you leave behind the wall? He could dodge though if he gets. If I mix him with a range attack as well, he dodge. 5, and I get to the name because I have to sacrifice my. You're gonna keep him playing. He's gonna shoot at Jake's spear. No. Defense. Take a shot. No. Miss. No, you never do that. Green. Always shit first. Hit the shot. It's not like an universal thing that everybody finds out. 3. When you're a kid, yeah. Yeah. Cool. Yeah. 3 inches or 2. I don't watch the nice things for real. Outside the trench. So it says there. This is where I show him. I'll write it close. Yes, I'll be right back. He's just gonna hit you, Stormlight. Yeah, I'm 10-12. Spread the net. 6 is a hit. Whatever. Power 13 up to 15 because of Russia. So dice off 3. You're 19, so dice off 4. 3. Yo, we're on 6. Let's go. Let's go down. Superable threats. These guys are gonna go, they will just walk. Maybe I'm going to spell that. Spell on me that. Okay, man, this is a cool one. Okay, I can kolla. But we can't go here, this board. You'll just say, cool. She goes down here, passing to get in the best on Jake's. 19. Hits. Boost damage. Okay. Power 12 minus 1. Can you pause your time for me? Is that a witch? When he's short. Yes. Don't they all three have to have line of sight to attack? No, that's the old rules. Okay. And that was the old rules in Mark 2. Okay, what's the new rule? Do you have the... Just to check, because...
Just read them after me, please. A perfect conjunction is established any time the egregore is completely within the triangular area between all three witches. Yeah, cool. Fair enough. Sorry. No, that's good. Boost damage? Yeah. Minus one. How small? Yeah. Oh, boy, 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 boy. That's an event. So, camping tree. Oh, yeah, this beat. Vi har inte sett honom. Han försvann. Vi däckade honom. Twins? Twins. Just do occultation here for... Dive! Du har kollat dive en lag, din kolds chef! Det är du som sa att jag ska bara dive nästa game och gå och lägga mig. Ja, så har du vunnit alla games innan bara. Det är inte min fel att folk spelar så dåligt att jag vinner själv när jag prövar att ta på Nico. Men gör det! Nico! Runkin är legit. Jag vet ju det! Ja, vad vet jag då? Gick du på en smäll där? Ja, det gick grejt för det kukas med oss, fick jag sagt. Det är kukas. Occultation here. Ja, det är 7 turer för vi bara är kukas. Ja, jag visste att det var en turer för oss. Things short are long. Almost seen any eventualities. Jag vet inte, jag vet inte, det var vanskelig att spela. Du var inte. Och så är den där jävla Deathnail, det är bara 20 dick som står. Den där jävla Deathnail. Nå skal jeg spille noen Caliban med dobbelt sikkerhold i Pirates. Jarle, i Nerd Jax er det jeg ute hit da? Hva da? I Nerd Jax? Ja, i Nerd Jax er det her i Nerd Jax. Ja. Så jeg trodde det var skis. So, you'll just boost damage. Er du i finalen? Liker du ikke inn i Sony, Gustav? Only Norwegian singer out. 12 of the 14 because of Star Trek. Minus 5. 5 to 1. He will buy one and boost damage. This is really good. Doesn't really matter, right? These guys can go. Big or no? Do pain stuff. So, just the front two. Yeah, but these could never reach him. Victor doesn't really matter. Yeah. So he'll hit him. It's a thorn. Yeah. I need to try to. These guys will just. You'll walk up. You'll walk up here. And the headshot. Well, I'm 7. Yeah, 8. I'm 8 with Tartarus. Oh, I didn't realize it was. Oh, it's while he's running. Yeah. Oh, so definitely doesn't talk. It's 9. Oh, that's okay, so now 13 up to 15 because of the base. So dice of 3. Yeah. Black or white? Sort. Nothing major, but use your side reverse into the sun here. Ah. Yeah. Are you not taking them? Oh, ghost with this. Yeah, that's it. Ja, så vi kan få huset. Jag vill ha trenchen. Oh. Ska jag flytta alla vägarna bort dit? Fy fan. Doesn't really matter. He'll stand there. I scored you. Here and here. Jack's gone. Judy's gone. But Felix's still here. Keep giving me the good news. For real? Why? The devil you know. Yeah, the devil you know. True that, true that. How far can you eight. No, 10 is the top acceleration.
I don't want to play striker, trust me. Within 12 of the ball. Man, Gustav, you just gonna move striker here. Let us know. Okay, so no trample. Attack the ball. Things going on. När jag slog i Lund tog vi två gånger. Vi spelade in alldeles för tre runder. Två partier. Det var när jag trodde att vi gjorde tre kunde ha game. Men det vi lärde oss då var att vi tre har inget game in i hej. Det var next level sadness. Är det ingen som ska spela här? Jo, shame offet. Shame off. Jag kommer att tappa den här för jag spelar striker. Och så kommer jag till att deppa ner på SOS. Och så blir det ingen rotation. Har du listat det eller? Ja. Yes. Jag visste inte det var någonting som hette DC. Jag vet inte. Som är dumma huvudet. Striker. Knockdown spel. Snipe. Eller kanske han bara är en av dem. Arkin Bolt du var på 12, Range 10, Q. Magic Missile. Han har Arkin Blast, så ingen Bolt. Jo, sorry. Bolt, Blast, Shield, Blur, Earthquake, Snipe. I the toolbox. A magical energy blast radiates from a single point. Oh my god. Så talar, alltså, vad skulle jag ge för den här nuken? Jag fick blood rain istället. Sadness is real. Rights are privileged. Jag tycker han skulle byta ut den mot häxblast. Ja. Ja, double throne. Nej, jag aner inte vad throne gör. Give me run down. Speed 10 flight. So sadness. One on the stormclad, two on thorn, two on stormwolf. Hades camping. Def 10, R20, 36 points. Arms he's going to advance. Matt Boo, PS16. 4 tums reach under aktiveringen med tentaklerna. And he's going to empower the stormclad. Oh, yes. Oh, yeah. Så det är 12. Varje gång jag dödar en modell som jag kastar med Sverige. Dödar en living model så får jag hela steten. Right. Stormclad's going to activate. Jesus kommer att vans. Ja, jo. Vad är det ellers i listan? Kornelien och detta är en... Sytjen, Seraf. Sytjen, Double Lady of the... Alien. Shouldn't happen. Don't think he's going to get the blast. Black Horsar. Yeah. That's fine. So first attack into Bane Rider. So five. Perfect. Hits. Plus one. Literally five. Nästan spelbar när man har båda. I don't know. Tough. Sorry. My fault. I should not have taken him away. No, don't worry about it. Just don't worry, nothing. Yeah. Sword into he's closer. Than him is enough to go. Yeah. He'll buy one into him. Yep. So five hits and tough. And ingen five right. So leap into the back. Yep. Chargers, PS2. Stormwood, vad lägger sig på att stå på PS2? Två skott. Hits. Och cover. Hurricane har range 4 inches. Stormwood har range 2 skott. It's the time now. Well, we don't know. Well, you can do it. I took him away too soon. You sure? Yeah. Okay. Okay. Definitely. Okay. Blast. Easy. I'm only for fighting in the suck it, Spike. It's my fault for taking him away too soon. No. I don't No, fine. That's... I mean, I should have really checked before. I didn't think he'd clear as much as he did, to be fair. Felix is good and no toughs is good as well. Definitely. Failing toughs. Right, so again. Thorn. That's exactly. Yep. Should have gone. Yep. Mm-hmm. Jag laddar till på bussen.
should have. He's gonna poke the heavy. Yep. Death 12, so 5. He hits. Power 14. 13, isn't it? It went up the power this edition. He's so damn good. Off 4. Off 4. 3 to the 1. Yep. And he's disrupted. Yeah, I've actually used a disruption token to this. Is it within 1 inch of anyone? The name is it's a land and a shield that has some disruption, right? Yeah, he's in of BLC. Power nine. I think it's 9 or 10. It's armor 17. Power 11. Yeah. So armor 17, so max 6. 1 damage. 5 with a spear. Yep. Into the arcodes. Never mind. We'll buy into the BLT. Miss 11, Matthias. 12. Booster. Arm 17, he's got 7 boxes left. Yeah. Oh, I think farm. We will tap off here, Craig. Oh. It's just going to be the same result anyways. Okay, so then det känns som att trollen här på turneringen verkligen tear sig då. Går som tåget. Six all together. Jag har sett en till sök. Jag har sett en till sök. Haley. Hur många troller så där? TK through Thorn. Yep. Onto vi vet att det finns många troll som står hemma hos folk. Death the Creator, that's the one. Yep. 3 on 8 is 11. So you need one more. Reroll with the Squire. Just 10 rounds away from Thorn. Actually, so he's. Yeah, still so, just outside of them. Yep. That's fine. You ain't gone. Should really attack the Bane, but I can just TK thingy else. Never mind. So I'm gonna like run him somewhere. Actually, he's still somewhere. Shield advance. Yep. 6. Shame gonna get it. Never mind. And she's gonna. There isn't either Arkham or no one. She's gonna camp that. Right, now for the shenanigans. This guy's gonna. He's just gonna run. Okay. Actually, 2 inch reach for the king, isn't it? Yeah. I'll take fish Yeah, but this will be running. You'll win this turn then, would you? Yeah. Oh, I didn't even think about that. You needed to contest both my sons. Yeah. And score. I didn't even generally think about that. Why did you want to run in Stormwall? Because I forgot what you were at on the CPs. But what? It was basically to threaten the Coven for the next turn, and I completely forgot. I would totally massacre him. Yeah. What's that then? He just mind-fucked himself in the end. What's up? It was. I think that's game. That's what this game just pretty much turned into. He was just like, what am I doing? Oh, God. Was there Storm also hit? No good reason. Don't ask. Oh, sorry, I gave it such a bad game on that one as well. Fuck me.
even there, he's so fucking dead. So I get out of this. He goes down to arm 14, 15 damage. Oh, they took 6 shadows in arm. Yeah. And all my knights and these two and him. And him. So good, guys. So often, so you're gonna spray. I think even. That would be still be. Move your shit away from that thing right now, where I will. One. Come. So I would go to 51, and I would just move it to murder Thorn instead. Yeah, 5-1. 5-1? Yeah. So you're. Breathe it a little bit. It's that now, alright. Anyways. But it was not going well, actually, to be honest. I just don't know what's happening. That's all. And I play Halo like it's like it's, shit. I mean, this is like my first 5 games thanks to Halo. So I'm like, I play Halo in the first rounds. It's like, you know what, I feel so rusty, and it did not go well against Gun Fleet. And then it was Striker 3 for the rest of the 3 games and won them all somehow. Striker 3 seemed to work more for me, but there was no chance in hell that I was playing into this. It would never have ended well. Halo's the only answer, but. Maybe this is not going to deal with it. It can. Like, you can't really offer me Jason Jr. Because I will take it anyway. Yeah, I can always play killing off like the Stormclads and Jakes and Junior. I don't care at all. If I get Junior for Narcanoth, can't argue with that. That's finally that I'll get. Junior is going to go Arcane Shield, and he's going to go. You'll hit on free scare. I don't know why I like wanted to point forward thing. Because like, I think every other game I've always been like, okay, like Junior goes with his Jack, oh he's out of range. But he's safe. Still, your second problem was that if Junior wasn't there where he was, I would kill him instead. And my engine would just run away. Yeah. Camping the zones. Which will allow me to just chill out and wait for either clock or nutrition. Yeah, I think nutrition was. Nutrition is not in your favor. I mean, like the occasional being tried. So you're not sidestep? No, obviously, but it's the banner which gives the location, or is it the UA? Obviously, the stealth and obviously behind the banner. I have no real. I mean, the storm wall maybe falls to happen involved, but it would have meant thrown Thorn one way. I didn't really give an option to take out. Yes, no, that's not it. It's like here now. He was a twilling. I played like the Welsh Masters, and this is the list I played on my other list. So I haven't like, it's the only ones I'm familiar with. But obviously, a few months out, doesn't make it familiar with, unfortunately. But I'm gonna have to change it. I think Stormwall coming out might be a better option than offense. More Jack probably would be a better one. It just feels like you're missing volume. Yeah. You have like high power attacks. And they're really good against like the Riders. Kill them pretty well, yeah, but you're still glad. That's obviously the bait. That's the bait in the Archimedes, which is like, they would want to do in the way more than anything else. The plan of it is basically to feed you knights until you drop dead. Yeah. It worked. It worked very well. Because they were like, oh, these riders. I didn't kill these riders. You did that pretty easily, but that allows all the baits to get placed. Definitely. Yeah, damn that, Hunda.
Elusive. It was. I think I would have just like held off for like one more turn if I was still it wasn't looking hopeful. I mean, I'm surprised about as high as it is, to be fair. I was like, Jesus Christ, how the hell is Striking Mass getting up to this table? Jesus Christ, I don't normally get this far off. Oh, well, never mind. But thanks for the game. No, honestly, I really appreciate the game. Thank you very much for that as well. Oh, that's an eye-opener. Carbon. Still hate them. Changes nothing. I just realized, well, obviously, they get three Nico as well, they're all solos. Yeah. How did it go? He went. Yeah. Okay, then you two. You and you are playing there. Yep. Yep. Vanishing Gore. Are playing there. And we'll finish. So, hey darling, move your shit. I don't care. Base speed. Don't just sorry, how was he spelled? SV. Alright, so I play this one. Once again, Haley fails me. Yeah. With no CPs.